Vi ska nu få en inblick i Korta vägen. Ja, den arbetsmarknadsutbildning som Karlstad universitet driver på uppdrag av Arbetsförmedlingen. Syftet är att hjälpa utländska akademiker snabbare in på arbetsmarknaden. Och om vi nu tittar lite grann på den årskullen som är just nu, vad är det för personer som är här nu? Ja, det är ju, vi har representation från 24 olika länder och alla möjliga utbildningar, ekonomer, jurister, läkare, ingenjörer av olika slag, lärare, för att nämna några. Och det här är kompetens som Sverige behöver? Ja, absolut. Viktigt att ta tillvara på den utländska kompetensen som kommer till Sverige. En av årets deltagare är Elisaveta från Tjetjenien med ett förflutet som toppadvokat. Men hur skiljer sig egentligen juridiken mellan Sverige och Tjetjenien? Juridisk system i Sverige och i Tjetjenien liknar lite grann, men inte samma. Hur var det att komma till Sverige, hamna här, inte kunna språket? Det var mycket svårt och idag också det är svårt att kämpa med språket. Försöka att kämpa vidare. Hur ser du på framtiden? Vad har du för planer? Jag studerar språk nu och jag har mål att hitta väg i svensk samhället. Jag vill utbilda mig och att söka jobb som jurist. Ja, du får berätta vart du kommer ifrån. Jag kommer från Paraguay, Sydamerika. Och jag är advokat. I mitt land jag jobbade som jurist och som lärare på universitetet. Varför Sverige? Och kärlek. Och jag träffade en man och vi gifte och jag kommer hit. Med mina barn. Vad har du för planer nu för framtiden? Och jag vill komplettera min utbildning och ska jobba som affärsjurist. Och jag vill göra det nästa terminen. Som lärare, hur är det att möta de här människorna? Och det är väldigt intressant. Man lär sig jättemycket själv också. Varje möte är ju lite grann en resa som man gör runt om i världen. Och det är mycket kompetens som sitter här i rummet? Oh ja, här finns experter av alla de slag. Så att, dyker det upp svåra frågor så finns det alltid någon som kan svara. Alla tycker om att jobba på i en ganska hög takt och har som sagt en ambition att fixa svenskan ganska snabbt. För språket är, det är en nyckel? Ja, det är det. Det låter som en klyscha kanske att språket är nyckel, men så är det ju. Och det är lättare att ta sig fram om man har mycket åsikter och sådär och kan man språket så får man sagt det man vill ha sagt. Kevin kommer från Australien och har en master's i community development. Han har också jobbat som socionom i flera multikulturella projekt. Jag kommer här, jag tänker att jag kan göra detsamma. Till exempel på universitet med statsvetenskap eller interkultur eller sociologi. Men jag måste förstå lite mer på svensk samhället och svensk kultur och mig själv också. Så. Det här med att starta på ett helt nytt blad i livet, att man kommer till en plats där man inte känner några. Vad gör det med en själv så att säga? Jag är mer än 30 år. Det är svårt att gå tillbaka. Många säger att jag måste gå till en restaurang och jobba där eller McDonald's. Nej, det är svårt. Vi måste tänka hur vi kan ta vår bakgrund och ta det till svensk och hjälpa svensk så Sverige kan hjälpa oss också. Vi måste jobba tillsammans så vi måste fokusera på vår bakgrund och gå framåt. En viktig del i Korta vägen det är ju alltså själva praktiken. Och du är en av de som har erbjudit praktikplats. Hur tänkte du kring det? Kevin som är nu hos oss, Kevin Andersson, han har tidigare varit student hos oss på Karlstads universitet och läst ämnet interkultur.
Och då upptäckte vi redan då att han har en gedigen bakgrund och har faktiskt har läst betydligt mer än vad en normal student har inom det här området. Sen så var ämneskoordinator på vårt ämne och ute och föreläste. Och då träffade hon Kevin igen. Och på så sätt så blev det en förfrågan om vi kunde tänka oss att ta emot en praktikant i år. Jag tycker det är ett alldeles utmärkt sätt för en person som har en akademisk bakgrund att få komma in på en arbetsplats, se hur vi arbetar och dessutom få träna sin svenska. Så att Kevin kommer att följa med oss nu och delta i en hel kursomgång. Så han ser hur vi lägger upp kurserna, han kommer vara med att undervisa aktivt och kommer att göra uppföljningen. Så att då hoppas vi att Kevin får den här möjligheten att verkligen träna sin svenska och kanske få ta ett steg vidare. Ja, Korta vägen har ju drivits i 2 år nu och både Arbetsförmedlingen och Karlstads universitet jobbar på att det ska bli en fortsättning även år 2012. Och vad jag har förstått så har det har gått ganska bra för Karlstad och de studenterna som har varit här. Ja, när vi ser tillbaka nu så under det första året här så har hälften av deltagarna fått arbete och många läser vidare för att komplettera sin utbildning. Några har blivit föräldralediga och några söker fortfarande arbete.